på här inne? Så här va. Det kom någon ful jävel hit och valde rum. Ah, du är han som visar på först? Exakt. Ja. Så då har jag värmestrumpor från Avignon. Ja. Så jag har värmeunderställ från Deer Hunter. Så att jag kommer bara... Shop, pang där. Oj. Och sen shop på. Så jag är helt electrified. Jag kan kalla mig för superhjälten. Så i natt kommer jag sova i det här. Så då kan du ha din lilla brasa. Och köra upp din lilla brasa i brasan. Så. Bajsar, borstar tänderna. Sen jagar vi. Ja, medan de andra står där borta och babblar så håller jag på att testa min nya pannlampa. Som inte ens... Den är så ny så den finns inte ens att köpa än. Men när ni ser det här avsnittet så kommer den förmodligen göra det. LED X Snook heter den. Man kan liksom, den är så här lite modulär. Man kan pilla av den och så kan man sätta den på en Picatinny-skena under bössan. Så det är både en pannlampa och en vapenlampa. Och det lyser så in i helvete. Kolla. God morgon, herrskapet. Nu är det dags att sitta upp i bilarna. Vi ska åka över till grannmarken och börja jaga där. Och imorgon ska vi jaga på den här marken här. Nu blir det drevjakt för fulla muggar. Jag och Danne och massa andra dårar är här. Ja, men då är vi väl igång då. Jag har inte ens husning om vad Danne är. Men första såten så här. Inte älg, roligt, men dov, gris och kron. Och räv. Och skjuter man en räv så får man 100 kronor av jaktledaren. Bommar man på en räv så får man betala 100 kronor. Här kan det gå undan. Min teori är ju att de kommer gå springande om det. De väljer gärna den här stigen som är här nedanför. Det ser ut som en liksom naturlig växel här. Vi är på pass på första såten. Det var en liten hike hit. Jag har ingen egen kameraman idag. Och därför så ska jag skjuta mycket mer än Jonke. Det kom ett 10-tal då där borta. De springer precis på krönet av den där kullen. Jag bestämde mig för att jag inte ska skjuta förbi. Eftersom jag inte riktigt kan se kulfånget härifrån. Så hade man sprungit 10 meter hitåt så hade det inte problem. Ja, så kan det vara. Kul, Danne har just tjänat 100 kronor. Alltså sköt en räv där ligger. Snyggt, Danne. Fuck. Helvete på fipplargrin. Där, fan också. Det kommer fler. Pass på. De stod där. Kom igen. De kommer hit. Jompen här, dovhind ligger. De sprang över där nere och sen så vet jag fan, jag trodde att de fortsatte ut skogen men de stod precis här då bakom träden för när hunden kommer ner. Då råkade den liksom
tursamt nog rundade de lite grann så att den liksom tryckte dem åt det här hållet. Så helt plötsligt stod en av vindarna ensam här nere. Och ja, där ligger han. Mycket bra. Det kanske är orimligt att vara så här glad. Men jag sköt min första räv precis. Och den la sig på plats. Plus, på den här jakten får man betalt när man skjuter räv. Oj. Det här är dagens första sådd och älg är inte lagligt i sådd 1. Så, ja. Om den har varit lovlig, det var lite långt håll alltså. Jag vet inte om jag kan träffa en älg på 17 meter stillastående. Det är oklart alltså. Men jag har nog tagit skottet. Då var såten bruten, den första såten. Jag har haft en räv och den ligger, sen har det varit stendött. Men Jompen har skjutit en dovhind. Och nu ska vi gå ner och kika på min räv som ligger precis där. Såten är bruten, patron ur och ska vi gå och titta på hinden. Det har ju varit väldigt mycket djur här. Älgar och hjortar och allt möjligt. Älgarna var ju som sagt inte lovliga. Men väldigt mycket hjort sprang på krönet. Det här bestämmer för så där långt bort ska jag inte skjuta på dem. Det är lite halvtjaskigt med kulfånget. Okej. Fin liten hjort. Stod lite på sniskan så skottet har tagit lite främre bogen och sen gått ut rakt genom båda lungorna och ut i andra sidan bak i bogen. Så att, ja, inget att gnälla på här. Jag ska släppa ut den till tornet här bara så att folk, eller de som ska samla upp det sen hittar den. Hej lilla bilen, är det väldigt skönt här inne? Ja, det är det. Ja, då har jag fått ännu ett pass. Ett helt otroligt pass faktiskt. Jag har riktigt bra känsla. Där är den, där borta. Sånt över 2. Drevet kommer så. Jag har ingen passgrannar här så det är 360 grader. Gott om bra kulfång. Det här är lite mycket trevligt tastiga. Jag gillar de här lite glesa tallskogarna. Alltså det är ett berg mellan mig och de andra skyttarna så det är väldigt svårt att höra på radion. Det sprakar ganska mycket. Men det verkar som att Danne har skjutit både hind och kalv. Way to go, Danne. Coolt ju. Ja, som jag trodde så fick jag djur på mig på det här passet. Kom hind och kalv. Jag sköt kalven. Den la sig. Jag sköt också hinden. Älskar det här med jakt. Det är så mycket känslor. Wow. Och är såten bruten. Vi ska gå och titta på kalven som jag sköt. Ja, skottet satt lite långt fram men den låg på plats. Hinden ska vi gå och titta på nu
Och se hur den träffbilden ser ut. Ja, det här var en hyfsat händelselös såt. Man satt här liksom lite ner i arselkroken på självaste såten sist på drevlinan och här var det inte mycket till action. Lite dovhjortar som sprang förbi här men inte så mycket. Nu är det inte lunch. Vi äter inte lunch på jakten då, utan vi jagar vidare tills det blir mörkt och sen käkar vi lunch. Det blir mörkt till 3 så det blir inte sen lunch bara. Då så. Ganska lång marsch hit. Nu är man varm och gå. Skönt ändå. Jag blåser rakt i ryggen. Okej, jag tar lite avstånd här. Titta här. Say hello to my little friend. En piggyback. Aimpoint på långskopet. Jag sprang just en hjort i skogs i kantzonen där uppe. Och jag kunde inte se vad det var. Det är 130-140 meter dit. Det är faktiskt över gränsen för jag anser att aimpoint klarar av. Så att jag stoppar den i fickan. Så sätter vi dit den här rackaren. Så, det här är rödpunkten. Det här är rödpunkten. Titta vad det. Då kan man kosta på sig att ligga lite extra inzoomad på den här mot vad man brukar göra. För att kommer det inte vilt nära, då är det bara kör vi den. Där. Piggyback style. Vi får se. Vi får se hur det går. Ja, den där är ganska fin men inte jätte. Den kommer rakt hitåt. Ja, den är mindre. Kommer det fler? Nej. Åh, vilket läge alltså. Herregud. Rätt sikt och allting. Jo, så här är det. Det ingår en skovel per dag. Men det är bara den finaste skoven som ligger, alltså den med högst poäng och finaste hornen som ingår. Så om det skjuts flera, då måste man ha skjutit den schysstaste. Alltså, ja, ni fattar. Poängen med det är ju såklart att folk inte ska hålla på och skjuta stånghjortar och annat. Men risken finns ju att man säger, där är en fin skovel, den tar jag. Och så har någon annan skjutit en finare skovel. Då är det bara vackert att stå där med plånboken i näven och betala. Det sköts nämligen en skovel i förra såten. Och det var inte på något sätt någon medaljskovel. Men jag tror inte att den här skoveln var större än den. Ett helt gäng. Andra framifrån om den stannar. Okej, chilla ett tag då. Jag tar kalven i mitten där kanske. Om de kommer närmare. Ja, exakt. Jävla granen också. Där står spetsen, ser den? Spetsen som står, man ser bakkroppen på den. Liksom. Ja, den står ganska långt bak där. Där går de. Okej. Ja, där är en. Liten spets. Nej, det är en kalv. Jag får den också. Alltså satanas mina fingrar. 3 små herrar kom gående här. 2 spetsar och en kalv. En spets ligger ner och en kalv ligger ner.
var inte dåligt. Nu ska jag göra en grej. Ja. Avignon-handskarna har gjort sitt. Batteriet värmer mina små grisiga tassar som är alldeles röda av kyla. Så den här drutten och nu ska vi gå och titta på de där rackarna och sen blir det förhoppningsvis tillbaks till där vi bor och någonting varmt att dricka. Här någonstans borde det vara. Rejäl herre. En rejält stor hjort tycker jag i kroppen i alla fall. Alltså pälsen de har nu är helt magnifik. Och om den där vita skaven hade haft lite större horn, då hade jag skjutit den. Okej, ska vi se vad kalven tog vägen då. Jag lyckas liksom inte riktigt hitta ingångshålet. Utgångshålet är mitt i bågen på den sidan. Och jag fattar inte riktigt var det sitter. Men det får vi se sen när vi tar av pälsen. Otroligt fin. Kolla på det här. Ja, det var ett kul avslut på dagen. En kalv och en spets 5 minuter innan jakten bröts. Otroligt kul. Hörru du, känns det bra eller? Ja, men kul. Det är en dag kvar. Det är en dag kvar. Ja. Jag har ju blivit extremt het om man jämför med förra säsongen. Det har det faktiskt. Sen jag bytte till Aimpoint Ja. och jag är ju vänsterdominant så att jag har haft jätteproblem med tubkikare. Vadå Socialdemokraterna och Vänsterpartiet? Nej. Nej, men jag är ju vänsterdominant så att Ja. jag har problem att hitta liksom, när jag kollar i tubkikaren. Mm. Och när jag bytte till Aimpoint så har jag ju, alltså Field of View-grejen är ju helt nytt för mig. Nej, men det är faktiskt en jätteskillnad. Jag håller med dig. Så idag sköt jag mitt livs andra dubblé. Och jag har skjutit min första räv idag. Inte dåligt. Har du? Men du, imorgon är en ny dag. Imorgon är en ny Nu ska dag. vi käka lunch. Klockan är 4 och nu är det lunch. Ja, och så är det middag om typ 3 timmar. Gissa om masken skriker i magen. Feed me. Så kan du få. Dag 2 är på väg ut på pass. Det har snöregnat hela natten och det snöregnar fortfarande. Men det är fantastiskt vinterland ute och det är perfekt spårsnö. Och det blåser nästan ingenting. Så det kommer nog att inte upplevas alls så kallt idag som det var igår. Nu är vi igång och det är mestadels dåvilt idag. Men man får även skjuta kronhind. Ingen älg. Och vildsvin, men de har en tynande vildsvinsstam här. Som har verkligen bett oss försöka låta bli att skjuta horn nu, åtminstone svarta grisar. Brungrisar är fritt fram så att säga. Men de stora horngrisarna vill de gärna att vi lämnar. Såklart. Alltså jag sa kronhind. Jag menade kronkalv och ingenting annat. Kommer hitåt. Jag kommer då 2 stycken. Stannar uppe. Jag går nog på passkallen ser det som. Lite styvt håll. Och de rände innan vägen där precis och stack in i navnet. Jag hade ett par hindar här uppe på nästan på krönet där borta. Det var lite långt och då hade jag inte switchat över till den här än. Alltså det var liksom inte riktigt läge och sen så gick de in och står de fortfarande och trycker i den här granplanteringen här bakom. Men det är som det är.
svårt att hitta rövigare väder än det här. Det är typ, jag ska inte säga att det ösregnar, det gör det inte, men det regnar. Ibland så kommer lite snö och det är typ 0. Pass 100, hind och kalv ligger. Det var roligt. Det var roligt. Vilken härlig sekvens. Aimpointen kom till sin fulla rätt. Fy fan, skönt. De här skotten hade jag inte grejat med typ kikan på. Absolut inte. Nej, den är för liten alltså. Jag kan inte skjuta den där. Nej, men den där kalven alltså, den var pytteliten. Den får faktiskt springa vidare. Äta upp sig lite. Det är kul att skjuta sig lite tycker jag. Kommer kronviltot. Det är kronen. Ta den tvåan där. Ställ upp resen då. Pass 100, kronkalv ligger. Nu har vi flytt. Kolla bakom hela jävla skogen. Som råttor. Shit, hela skogen är full med råtthjortar. Här har det varit tok-action i hela drevet. Alltså det har varit så kul, så jävla mycket djur att titta på och mycket djur i pass och fantastiskt kul. Jag tror att Danne faktiskt har skjutit ett råkid. Jag tyckte jag hörde någonting om det på radion. Grattis Danne. Jag har ju glömt filma idag för att jag har ingen kameraman med mig. Men alla skotten är filmade på shotcam. Jombin har haft riktigt rally hos sig. Jag tror han har skjutit 4. Jag har skjutit en dovhind och ett råkid. Ja visst. Värme på i bilen. Och nu hörde jag att såten är bruten. Ska vi gå och samla ihop lite allt vilt som ligger här ute på ängen. Vilket pass, vilken såt, vilket drev. Ja, kul. Bättre än så här blir det ju inte faktiskt. Otroligt härligt. Vilka magnifika djur alltså. Fantastiskt. Och den där kalven är bra mycket större än den där som jag släppte. Den var ju marginellt större än en hare tyckte jag. Oj, vilken underbar dag. Skotten har suttit där de ska. Och ja, det är bara att lyfta på hatten och tacka. Så, tack så mycket.
sista såten för de här 2 dagarna. Jag kan säga att det här är ett jävla drömpass. Tredje och sista såten har inte ens börjat. Jag kom precis upp i tornet och då ser jag massa dovhjortar springer bland träden. Det är jävligt mörkt där inne så det är svårt att se vad det är för någonting. Och det är bara på vissa ställen man faktiskt ser att det är kulfågel. Så det är väldigt svårt. Men jag switchar ändå över till den här konfigurationen för det känns som det kan bli lite långa håll här ute på det här stora hygget. Sådär. Danne skjuter en dovkalv. Man hör ju att det är Danne på hans myndighetsbroms som han är så jävla nöjd med. Grattis Danne. Det hann inte gå mer än 2 minuter innan det kom ett koppel på 10-tal hindarkalvar. Och jag la en kalv på plats. Den här såten och det här passet är hett. Så jag ska inte filma mer. Jag ska fokusera. Ganska ruggigt, ganska blött. Och vatten på linsen hela tiden. Därför sitter med stinklockorna. Alltså, hjortarna vill verkligen inte komma ut i skogen. De springer precis i skogskanten så vänder de upp igen in i skogen. Och ibland är det en grupp som spränger och bara drar ut och såten. Och sen så varje gång som springer ut där. Oj, där är 3 till. De försöker ta sig igenom staketet där. Jag kommer tillbaka. Kalv, hind. Jag tar den första kalven där. Eller mittenkalven tar jag. Nu. Skott. Träff. All right. Såten är bruten och det var väldigt mycket som hände på en gång här. De där hjortarna har ju sprungit där uppe i den där skogsridån fram och tillbaka hela drevet. Och så helt plötsligt så såg jag att några kom i svackan. Det såg lite ut som att man var på väg hitåt och mycket riktigt så var de det. Började in omkring här och hoppade på vägen. Ingen kulfång direkt. Eller inte alls kulfång snarare. Och sen så stod de bara vid staketet. Det är som ett skogshäng här. Så här får man vara nöjd med igen. Va? Vilken dag? 6 vilt på en dag. Det är ju något av ett världsrekord för herrjompen. All right, tillbaka till bilen. Värmen är på. Varmt och gosigt här. Där uppe en bit bort var tornet. Och kalv och hind ligger där bort någonstans. Men mörkret faller på. Så då tar jag fram de här rackarna. LED X pannlampa. Och den här rackan heter, om jag inte minns fel, Cobra. Nu går vi leta hjort. Ska vi se, här någonstans borde det vara. Okej, här är hinden. Då tar vi ut den här till vägen bara.
se vad kalven tog vägen då. Här ligger den. Fy fan. Ja, men det är en klockren träff här, precis bakom bogbladet. Möjligtvis lite lågt, men önskad effekt. Då så tar vi ut den här till väggen också då. Det är farbror svettig. Och det gick rätt fort ju. Det är inga problem när man har typ solen från ansiktet som bara... Nu skyndas tillbaka till samlingen och genomgången och viltparaden och trumpetandet och allt det där. Hoppas han är kvar, han har lite äldre byxorna hem till frugan, som man brukar säga. Har du Danne? Vilka dagar? Ja, helt sjukt faktiskt. Det var faktiskt nog något av det bästa jag varit med om. Ja. I viltväg i alla fall. Och för tillfällen att få skjuta. Ja, och extremt mycket lärdom för mig. Jag försöker passa på att lära mig efter varje skottillfälle och varje liksom lägga an situation intensivt. Ja, jag är helt slut. Jag är också helt paj alltså. Helt slut. Ja. Ja, men vad blir det då? Du och jag, 16 vilt? Ja, något sånt. Allt har ju tyvärr inte kommit på kamera för att min shotcam har inte riktigt funkat. Nej, så är det ibland. Se. Ja. Ja, otroligt. Vilka dagar. Jag har ett fånflin på läpparna. Det här blir svårslaget helt enkelt. Vi får försöka komma hit nästa år igen. Ja. Hörrni ni, tack så mycket för att ni kollade. Tack så mycket för att ni hängde med på vår galna lilla resa. Okej, hörni. Puss och kram. Hej.